Windows 10 ser lite annorlunda ut jämfört med Windows 8 och skiljer sig ännu mer från Windows 7, men det mesta i funktionsväg är ändå gemensamt. Windows 10 öppnas direkt i skrivbordsläget, precis som Windows 7. Men menyerna ser lite olika ut. Vi ska börja med att titta på Windows-menyn här. Här hittar vi alla appar, alla program. Och det som inte finns här i paletten så hittar vi här i alla appar. Och om det saknas någonting så kan jag högerklicka och välja fäst på start. Och det här får jag flytta, jag får byta ordning på dem om jag vill. De mest använda kommer att samlas här. Vi går uppåt och här har vi av på. Använder vi datorn hemma så använder vi då oftast stäng av eller strömsparläge. På jobbet är det dock alltid viktigast att välja logga ut. Du ska undvika att använda lås, utan använd alltid logga ut, speciellt inför veckosluten. Orsaken här är att uppdateringar som behöver göras så kan inte göras om du har låst datorn. Har du loggat ut och har lämnat datorn igång under helgen så kan uppdateringar skötas då automatiskt istället för att de startar genast på måndag morgon då du har som mest brått. Så ta som vana att logga ut och lämna på datorn. Vi har inställningar och en del av de här så tillåts du använda själv, men det finns mycket som du inte har tillstånd att använda. Utforskaren hittar du här och här. Under användarikonen hittar du också kontoinställningar och här kan man också växla konton. Sökfunktionen fungerar både med program. Vill vi öppna Word så skriver vi två första bokstäverna. Vill vi hitta ett textdokument så hittar vi det väldigt snabbt så här. Då vi sparar ska vi inte längre använda dokumentbilder och de mappar som finns på datorns hårdskiva, utan vi ska börja helt och hållet använda OneDrive. Orsaken är den att det som du sparar i dokument lokalt på datorn, på hårdskivan, så det är inte säkerhetskopierade. Så har du viktiga filer och någonting råkar hända med din dator så kommer du inte att lyckas återskapa dina dokument, utan de är för evigt försvunna. Om du däremot sparar allting i OneDrive så kommer du åt dina filer oberoende vad som händer just den dator du håller på och jobbar med. Det är alltså inte beroende på vad som händer med datorn. Och i praktiken går det till på det viset att vi har en Word-fil. Och då vi sparar den så väljer vi OneDrive istället för att söka denna dator och leta upp en annan mapp att spara i. Jag går till OneDrive och här ser jag att den här OneDrive-mappen som den föreslår är exakt likadan som den här. Och jag ska ge dokumentet ett namn. Och här ser vi att
blåa ikonen blev grön, och då vet vi att nu har textdokument med rubriker kopierats till Office 365 så att vi kan nå samma dokument via en browser. Alla dokument och alla filer, alla mappar som har en grön ikon på sig, så har alltså kopierats över till molnet och är sålunda säkerhetskopierade. Och då är det klar. Så en gång en repetition. Vi loggar ut.